pappa, idag har jag fått mitt Penny och Friends-paket. Och detta är Mys och Rys-paketet. Så vi öppnar väl och ser vad jag har fått. Bra idag, Kjellian. Det var rätt mycket roligt här. Jag fick strumpor. Alltså typ såna här jättemjuka. De känns väldigt stora. Ja, men strumpor. Sen fick jag en ny häst. Så det måste jag. Silverima. Jag fick såna här som man kan sätta fast på tröjor jag kan sätta på Lisa. Eller väskor eller vad man nu vill sätta det någonstans. Med Halloween. Men nu är det ju snart Halloween, så jag tror det är därför. Så ska de vara. Så de var jättefina. Sen så fick jag... det är sån här fläsk. Denna ska jag faktiskt sätta på min jacka. Alltså... Jag ska bara sätta ihop den lite här. Och så är den rosa. Alltså titta. Ett spärde. Ett rosa. Det ska jag ha på min jacka. Man fick ett sparmärke. Det ska jag samla märke. Tidning. Ska vi se vad det är för fin bild i denna. Helvit. Den var faktiskt jättefin. Och sen så fick man den här boken. Och jag lägger in baksidan som jag brukar. Så nu har ni läst baksidan. Och alltså den låter jättebra. Men det var allt jag fick i detta paketet. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Så ses vi nästa. Ha ett bra liv. Hej då!